Så, vi fortsätter med fråga 18. Anitas vecka. Vi tittar i Anitas kalender. Anita har mycket att göra i veckan. Vilken dag ska Anita vara ledig? Här är datum och dag. Dem. Måndag, tandläkaren, jobba, inte ledig. Tisdag, jobba, äta lunch med mamma, studera italienska. Nej, inte ledig. Onsdag, semester. Ja, det är samma sak som ledig. Så rätt svar är onsdag. C. Fråga 19. Vilken dag ska Anita träffa sin mamma? Titta i kalendern. När ska hon träffa sin mamma? Eller vilken dag? Det såg vi här, va? Äta lunch med mamma. Så på tisdagen ska hon träffa sin mamma. Rätt svar, tisdag. A. Fråga 20. Vem är Maria? Då finns det fyra bilder. Maria står och pratar i telefon. Står. Då tar vi bort den här, för där sitter hon. Så någon av de tre. Hon har Simon på vänster arm. Vänster arm. Och vänster arm. Men det här är faktiskt höger arm. Så de två tar vi bort. Simon är ledsen. Här kan vi inte se, men ja, han ser ganska ledsen ut här. Maria är mycket stressad och försöker samtidigt skriva som hon pratar i telefon. Och här ser vi att hon pratar i telefon, hon är stressad och hon försöker skriva. Så C är rätt. Rätt svar C. Fråga 21. Vad säger man? Ursäkta, var finns kaffet? Rätt svar är gå förbi brödet och sedan till vänster. För personen frågar faktiskt var. Hon vet inte vilken plats och person B förklarar vilken plats. Fråga 22. Vad har du för postadress? Det brukar vara fem siffror och sen en ort. Och C är rätt svar. Fråga 23. Vad har du för yrke? Vad? Det betyder att vi ska ha ett specifikt svar. Vilket yrke? Tekniker. C är rätt svar. Vad har du för yrke? Tekniker. Fråga 24. När slutar du? När, alltså vilken tid på dagen? Omkring 6:30 är rätt svar. B. Fråga 25. Här finns också fyra bilder.
Anita har varit med i en tävling. Nu vinner hon 5000 kronor. Hur ser hon ut då? Hur ser man ut när man vinner pengar? Jo, jag tror att man är väldigt glad då. Så A är rätt svar. Hon är ju glad när hon vinner. Fråga 26. Här är också en bild. Barnen är hos morfar och skickar en bild. Vad skriver de till bilden? Hej, här är vi på semestern. Morfar diskar i köket. Nej, han diskar inte och han är inte i köket. B. Hej, här är det varmt och skönt. Vi sitter på stranden och äter frukt. Nej, de sitter inte på stranden. C. Hej, vi sitter i de nya stolarna och morfar fixar kött som han ska grilla. Det var jättegott. Ja, de sitter på nya stolar och morfar fixar kött. Rätt svar är C. Nu ska jag läsa en text. Och till texten kommer 4 frågor. Texten heter Måndag. Det är måndag. Ylva och Bengt vaknar 6. Ylva duschar och klär på sig. Bengt tittar i tidningen. Sedan gör de frukost. Ylva går in och väcker Sanna. Hon är 3 år. Sedan äter hela familjen frukost. Pappa och mamma äter en stor smörgås och Sanna får gröt. Pappa åker till jobbet och mamma lämnar Sanna på förskolan. Hej hej, säger personalen. Hej hej, säger mamma och Sanna. Mamma får en puss. Bengt är på jobbet. Han jobbar på ett kontor. Han sitter och skriver på en dator. Klockan är 11. Då ringer telefonen. Det är personalen på förskolan. Hej, du måste komma och hämta Sanna, för hon har feber. Okej, jag kommer direkt, säger Bengt. Bengt berättar för chefen att han måste hämta sin dotter. Sanna blir glad när pappa kommer. Pappa! Pappa kramar henne. Jaså, du är sjuk idag, säger han. Då ska vi gå hem. Vi ska äta något gott och sen ska vi mysa framför tvn. Fråga 27. Läs texten och svara på frågorna. Ylva är 3 år. Sanna jobbar. Familjen äter frukost tillsammans. Ylva, det är ju mamman. Och hon är inte 3 år. Och Sanna, hon jobbar ju inte eftersom hon är 3 år. Men familjen äter frukost tillsammans. Ja. Sedan äter hela familjen frukost. Mm. C är rätt svar. Fråga 28. Pappa jobbar på förskolan. Nej. Mamma lämnar Sanna på dagis. Ja. Ska se.
Mamma lämnar Sanna på förskolan. Mm. Så rätt svar är B. Fråga 29. Pappa måste komma för Sanna är sjuk. Pappa har feber och hämtar Sanna. Pappa kan inte hämta Sanna. Vi tittar i texten. Bengt är på jobbet. Han jobbar på ett kontor. Han sitter och skriver på en dator. Klockan är 11, då ringer telefonen. Det är personalen på förskolan. Hej, du måste komma och hämta Sanna för hon har feber. Okej, jag kommer direkt, säger Bengt. Så ja, pappa Bengt, han hämtar Sanna. Så A är rätt svar. Och sista frågan, fråga 30. Efter dagis åker de till doktorn. Pappa och Sanna åker hem. Chefen på pappas jobb är sjuk. Nej, pappa och Sanna åker hem. B är rätt svar. Då ska vi gå hem, säger ju pappa Bengt till Sanna.